Jajamensan, välkommen till dagens stream, dagens serie på Euro Truck Simulator 2. Och vill du prenumerera på min kanal, då kan du trycka på prenumerera-knappen. Och jag heter Martin och jag kommer från Ume. Så, då vet ni det. Nu ska jag bjuda lite på Euro Trucken här på denna dag. Ska vi se vart vi ska någonstans. Ska vi se godsmarknaden. Helsingborg. Så, där har vi jobbet. Ska vi åka på lastbilen? Ja, just det. Hej på dig.
där var ett hål.
Jesus, vilken snygg bil. Sportbilen. Så, då ska vi åka över med färjan över till Rockstock. Thank you.
med någon olycka.
Chauffören så. Så.
Och så blev det rött. Nu ska vi se att vi ska parkera den där eller där. Ja, vi kör där. Så. Jajamensan, tyckte du om den här videon, då kan du klicka upp en tumme. Och tycker du inte om den här videon, då trycker du ner en tumme. Och vill du följa mig på Instagram, så är det bara att följa mig på Instagram. Så tveka inte att bli vän med mig på Instagram. Nu tänkte jag ta och tacka för mig, och sen hörs vi och sen ses vi. Ciao då!